Jag heter Rickard och jag är lärare. Nu ska jag berätta lite grann om hur hjärnan fungerar. Vår hjärna har fullt av hjärnceller. De svarta prickarna ska illustrera det. När vi anstränger oss och lär oss nya saker så bildas det kopplingar mellan hjärncellerna. De här röda strecken ska visa det. Och ju mer du tränar din kropp och din hjärna, desto fler kopplingar får du mellan dina hjärnceller. Och det gäller all slags träning. Att gå, hoppa, springa. Men också att läsa, att räkna och så vidare. Ju fler utmaningar du utsätts för, desto fler kopplingar bildas det mellan dina hjärnceller. Det är så här vårt minne byggs upp. Och ju mer du tränar en och samma sak att repetera, då blir kopplingarna starkare. Och du minns det du har lärt dig ännu längre. Så välj inte de lätta vägarna, utan välj utmaningarna, ansträngningarna, där du får kämpa. Det är då du får fler och nya kopplingar mellan dina hjärnceller. De blir fler, de blir starkare, du kan mer och du lär dig mer.